Okay. Men sluta! Oh! Snabb du! Nej, att ändå. Jag missade att du var någonstans. That was it. Let's teach you the seven habits of highly eviscerated people. De dubbeldörrarna kanske inte hade kollat. That's who I am. Okay.
Men hur fan ser du mig därifrån, ditt jävla huvud? Let's teach you the seven habits of highly eviscerated people. Ho-ho! Hey, det nobody likes a quitter. Oh, God damn it, how did you get out? We're gonna have to do something about those candles. And about... Let's teach you the seven habits of highly eviscerated people. Gå bort, tack. Men vad fan? Fel håll. Hey, nobody likes a quitter. Jävla jobbig. Nej. Kan du inte gå tillbaka dit? Gå tillbaka dit. Gå tillbaka dit. Wow. Inte dit. Öppna! Skit! Stäng! Perfekt! Stänga in han där, kanske inte han kommer ut. Nobody likes a quitter. Vad fan? Vad gör du där? I'm a...
Då kommer det aldrig ut. Gött! Hoppas jag. Låter lugnt. Kom igen nu då. Någonting kommer antagligen hända nu så fort jag tar det. Wow, fuck, jag visste det. Nej, vänd dig! Fan. Hallå? Skulle vara inne hela tiden eller? Fan. Eller. Ah, gött. Fan. Okej, skitsamma. Fuck ja. In.
Kom igen nu då. Ah, lampa. Okej. Nej. Nej. Åh, oh, fucky! Det är fel håll! Ah. Tre batteri, okej. Kom hit då! Hallå? Ah, vad gör du? Så. Jävla svårt ska det vara att hitta en jävla hiss. Helvete. Get. I'm not giving up on you. Kom igen då. Plocka han. Döda. Nej, behöver man inte oroa sig för han mer i alla fall.
Tundraklumpen är fortfarande kvar. Kom igen nu då. Vem är du? Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others. Meet me outside. We're close now.